En stad vaknar, en ny dag av sjudande liv. Ett kaleidoskop av händelser, arbete, avkoppling. Ett sammanträffande mellan människor och miljöer. Ett snabbsvep genom en modern, mångskiftande stad. Från kontakterna med världen via etern till kontakter mellan människor på vänlig våglängd med varann. Låt oss följa den solblonda flickan in i hjärtat av Göteborg. Och låt den unge stadsplaneraren visa byggbitar som denna stad blir en trivsam helhet av. Två ungdomar bland en halv miljon människor som lever, verkar och trivs här. De visar er vägar in i vardagen och vänligheten. En vänlighet som går som en mjuk melodi genom denna unga stad. Göteborg har gamla anor som boplats, men är bara 350 år som stadsbildning i läget vid hav och älv. En stad i ständig utveckling, i takt med tiden. Västkustmetropolen kallas ofta Skandinaviens centrum. Det är inget skryt, det är ett lyckligt geografiskt läge med Stockholm, Köpenhamn och Oslo inom en 50-mila cirkel. Stan ligger på Sveriges solsida, har landets längsta sommar, 144 dagar, och är solrikaste storstaden norr om Alperna. Göteborg tävlar med Köpenhamn om att vara Nordens främsta hamn. Ständigt växande och växlande med sitt eget pulserande liv. Med 26 000 anlöpande fartyg per år. Med välkända rederier. Med hundratals båtlinjer och direktförbindelser med metropoler i alla världsdelar. Sveriges port mot världsmarknaden. Här är ett viktigt trafikcentrum, lätt att nå också med flyg, tåg och bil. Mellan stadsdelarna finns en högbro för sådär en 70 000 bilar per dygn. Två nya leder färdiga 1967. En ståtlig Golden Gate-bro med nära 50 meter segelfri höjd spänner över älven och under älven borrar sig en sexfilig tunnel för E6-trafiken. Också E3 drar genom stan. Här har Sessanlinjen stor betydelse som en vit bro över Kattegatt, från och till kontinenten. Här landar Sveriges mest omfattande fiskeflotta i Arla morgonstund sina fångster från havet. Fiskeauktionen är en levande attraktion. Men akta er för att blinka. Då kanske ni plötsligt står där med en låda fisk eller räkor. Båtar och fiskar finns det också på Sjöfartsmuseet. En förnämlig samling modeller av många historiska skepp som vågorna vaggat. Tillsammans med akvariet är detta en av Nordens mest besökta museianläggningar. Paddan är en populär företeelse, även i den här formen. Från sightseeingbåtar ser man bekvämt city. Det kan vi tacka holländska stadsplanerare för, som en gång hjälpte oss bygga kanaler. Från dem gångar man lätt ut i storhamnen och kan uppleva intensiteten och de stora varvsbyggena på nära håll. Stapelavlöpningar är vardagsinslag, men alltid lika festliga ändå. Med stor skicklighet har varven byggts upp till världsindustrier. Europas ledande skeppsbyggarstad för nu utvecklingen framåt ytterligare genom Götaverkens nya storvarv, där man bygger upp till 140 000 tonnare med en helt ny metod. Skrovet byggs i sektioner inomhus och förs meter för meter närmare sitt våta element.
Det finns flera storindustrier i stan. SKF och Volvo som har erövrat världsmarknaden genom svensk teknik och kvalitet. Det gäller också Hasselblads kameror och Pripps öl. Ett par av tusen företag som tillverkar för nära 4 miljarder årligen. Här möts handelsvägarna. Svenska mässan är landets mest betydande. Hit kommer utställare från hela världen och här görs stora affärer. Även Dagens Hushåll har vuxit till stormässa. Och året runt arrangeras en rad specialutställningar. Göteborg är en trevlig affärsstad med flotta varuhus, exklusiva specialbutiker, trafikfria gångstråk och en varurikedom som gör stan till ett av Europas ledande shoppingcentra. Saluhallar och pittoresk torghandel finns också kvar. Den nya bebyggelsen växer i snabbt tempo. Välordnade stadsdelar med egna köpknutar kring den gamla stadskärnan. Byggtekniken är avancerad och moderna miljöskapelser lockar många studiegrupper och turister. Svensk bostadsstandard har världsrykte. Familjen bor rymligt, ändamålsenligt, i modern svensk formgivning med väl stämda färger. Det gamla Göteborg bevaras också. Historiska byggverk som Gatenjämska huset, Kronhuset och idyller som den här. Chalmers tekniska institut har utvecklats till en forskarstad. Nära 10 000 studenter samlar kunskap i Göteborg. De gör det på universitet, handelshögskola, tekniska skolor, bibliotek och forskningscentrum vid Sahlgrenska. Göteborg är en tjusig sommarstad. Den hundraåriga avenyn är en av Europas underbaraste boulevarder. Och överallt finns oaser av grönska och doftande färgrikedom. Behagliga parker och blommande stråk tvärs genom stan. I den nära 2 kilometer långa allén förs man som i en grön tunnel genom city. Här ligger också trädgårdsföreningen med stimulerande avkoppling. Kulturen är en viktig byggsten. Göteborg har gott namn som kulturstad. Götaplatsen är en paradpiazza. Här finns Stadsteatern med berömda scener. Konserthuset med finast tänkbara akustik. Och konstmuseet med många mästerverk, till exempel av Picasso och gamla mästare som Rembrandt. Kultiverad underhållning hör också till bilden. Vi följer med den här glada gossorkestern till det roliga, soliga Liseberg, Göteborgs blommande nöjespark. Hit dras varje sommar närmare 2 miljoner besökare. Liseberg är en av världens charmigaste nöjesparker med massor av skojiga attraktioner och en rad gästande världsartister med lockande restauranger, konserter, dans och sprudlande glädje. Allt i en ljuvlig och romantisk miljö.
Förstklassiga restauranger bjuder det läckraste i matväg, från fiskelägets egna specialiteter till världsmenyer. Restauranger roar oss också med dans och underhållning av toppklass. Göteborg är en betydande kongressstad med flera hotell av internationell klass, med modern simultananläggning och många kongresslokaler, som till exempel anrika börsen. Det imponerande Ullevi med plats för 53 000 åskådare har bidragit till att föra fram Göteborg som idrottens huvudstad i Norden. Man trillar boll, ibland av VM-klass. Man springer världsrekord. Och på vintern puckar man ishockey och arrangerar skrinnarmästerskap på världens första konstfrysta 400 meters oval. Det vackra Valhallabadet med saltvatten i bassängen ingår i ett allt mer utbyggt ståtligt idrottscentrum i hjärtat av staden. Och i stora ströv- och grönområden kan man spela golf över de grannaste griner. Långedra är ett namn med klang för tusentals seglare som samlas här i ljusa sommarkvällar och som har hela havet med tusentals öar utanför. Magnetiska utflyktsmål lockar i omgivningarna. De mäktiga körnbroarna, Bohus fästning i idylliska Kungälv eller internationella seglarregattornas Marstrand med Karlstens fästning. Och vid Långedra finns Älvsborgs fästning. En lyckligt lottad badstad. Närvägs från centrum finns flera lockande friluftsbad med friskt saltvatten. Och ute i övärlden kan var och en finna sin egen solstekta, blankslipade klipphäll. Vi som har lärt känna Göteborg, vi tycker nog att det är en stad där man har lätt att finna varann. En stad med mänsklig värme och vänlighet. En stad med framåtanda och resurser, med en egen profil och med en särpräglad charm. En stad att komma till och trivas i.